välkommen till Harmans monter på IFA 2010 i Berlin. Här visar vi vårt nya Harman Kardon Blu-ray-system som vi kallar BDS 800. Ett komplett paket med våra nya högtalare som heter HKT60, som vi är väldigt stolta över att vi har vunnit Ace Award-priser för. Bästa högtalarsystemet i Europa 2010-2011. Systemet är som sagt ett Blu-ray-system med 5.1 ljud och en snygg huvudenhet med endast två knappar och volymkontroll. Till det har vi också en iPod-docka man kan köpa till som heter The Bridge T, där man kan spela upp musik men även film från sin iPhone. Detta systemet kommer komma till Sverige någon gång i oktober, och det kommer komma flera olika varianter. Det är det största systemet vi visar här, som heter BDS 800, som är ett 5.1-system. Det kommer ett mindre 5.1-system också, men också 2.1 och även 3.1 med soundbar. Så det kommer finnas stor valmöjlighet. Dessutom så kommer själva huvudenheten här komma att köpas separat, så man kan kombinera med andra högtalare och olika system också. Här har vi en nyhet från JBL. En ny golvhögtalarserie som heter Studio One. Här har vi tagit en helt ny approach till design och utveckling. Designen kallar vi The Weave, som ni kommer se på många framtida JBL-produkter också, där olika material möter varandra. Hårda ytor möter mjuka ytor och olika materialval. Studio One-serien är en högtalarserie i mellanprisläge, det vill säga 5 till 10 000 kronor ungefär. Det kommer finnas olika subwoofers, golvhögtalare och så vidare. Vi är väldigt, väldigt stolta över ljudkvaliteten i det här systemet. Vi har haft vår chefsutvecklare Greg Timber, som även har gjort JBLs kända Array-högtalare, har varit med och satt sin prägel på de här högtalarna och gjort själva tuningen, den sista ljudtuningen på dem. Detta system kommer också komma nu under hösten 2010 till den svenska marknaden. AKG ger sig in i ett nytt segment med hörlurar, så kallade gaming-hörlurar, headset. Här är den första modellen som heter GHS1, med häftig design, integrerad mikrofon i boomen här också. Det här är den första av många kommande gaming-headsets från AKG. AKG har ju många år gjort både hörlurar och självklart mikrofoner, och här kombinerar vi det i en enhet. Det kommer komma i flera olika balla designer, som vi börjar med den här då. Förutom gaming så kommer det komma massor av nya hörlurar. AKG ska bli det trådlösa alternativet inom alla kategorier. Här visar jag BT830, som är en Bluetooth-lur som passar till iPhone och andra enheter med Bluetooth. Upp till 10 timmars taltid, batteritid när man använder den aktivt. Vill man gå ännu högre i kvalitet och ha kanske för hemmabruk, så har vi en ny lur här som heter K840KL. Den här använder en digital teknik som kallas Clear, en förlustfri överföring på 16 bitar 44 kHz som går att använda i hemmet. Den här har en batteritid upp till 28 timmar, och här är alla detaljer som ser ut som metall är också metall. Så det är en riktig premiumlur som kommer komma här till hösten. Men under nästa år och framåt så kommer det komma trådlösa AKG-lurar i alla olika kategorier, så kolla efter det. Här har vi vår andra Ace Award-vinnare. Det är JBL MS8, som är en DSP-processor med slutsteg till din befintliga bil. Här har vi integrerat i Audi A6, och den gör det att det är en DSP-processor man kopplar in till bilen som gör en EQ-kalibrering i bilen, så man får en perfekt ljudbild i sin bil. Man behöver inte byta ut högtalare eller någonting, utan man sätter endast in den här DSP-processorn MS8, och den förbättrar ljudet i alla nya bilar såväl som gamla. För dig som vill få inte riva hela bilen och få bättre ljud i din bil, enkelt.